uppger 15 i en prognos uppskattas att en stads invånarantal ändras enligt funktionen. Som ni ser här, f av x är lika med 23 200 plus 280x. Multiplicera med x. X är antal år efter 2010 och 2011. För den antenna. 2011, okej. F av x är invånarantal. Okej, det betyder att nu har den staden 23 200 invånare och den skulle öka 280 varje år då. Skulle vi räkna f av 5. Det betyder att x är 5. Så har vi 23 200 och därmed 280. Multiplicerar med 5. Och då tar vi 280. Multiplicerar med 5 så får vi 1400. Så 23 200. Och därmed 1400. Så har vi 006. 24 600. Invånare har de. Ska vi titta på B. När förväntas staden ha fler än 25 000 invånare? Så har vi 23 200 och därmed 280 000 x större än 25 000. Det är den som de vill veta. Så om vi subtraherar här båda led med 23 200. 23 200. Den här blir 0. Så har vi 280x är större än 25 000. Subtraherar vi med 23 200. 1800. Så dividerar vi med 280. Dividerar med 280. 1800 fick jag. Dividerar med 280. Så fick jag större än 6,4 år. Och den är nästan ju i mitten av året, 6,5 är det i mitten av året. Så om det är 2010, så det skulle vara mitten av, det skulle vara 2017, mitten. Mitten där, cirka mitten, säger jag. Av 2017. Därför det tar 6,4 år.